Hej allihopa, mitt namn är Antonio och idag är det fredag den 25. Och yay, löning, yay. Inte för att jag har kunnat spendera mina pengar direkt, men ja, inte bara, man behöver inte göra det heller. Men ja, jag har istället lekt vampyr hela dagen, undvikit all form av ljuskällor och liksom bara jobbigt och att ens ha lampan på nu. Och ja, bara typ sovit. Jag var så jävla uttråkad också, satte på en film nu. Trainwrecked med Amy Schumer. Den var väldigt rolig, men det var också lite jobbigt att se. Inte att filmen var jobbig att se på, men ja. Det var jobbigt att se. Men det var ju värre att sitta framför datorn. Jag skulle bara kolla en sak på datorn. Och jag var på datorn. Jag satt framför datorn i typ 5 minuter och jag typ trodde jag skulle dö någonting. Så, ja. Och jag bara känner att solljuset börjar bli lite jobbigt för mig. Så att det har inte blivit så mycket bättre sen igår, men jag hoppas att det blir bättre snart. Så att, vi ses imorgon helt enkelt. Bye.